Exogen ultraljudsystem för benläkning är en unik utrustning som påskyndar alla stadier i frakturläkningsprocessen. Med hjälp av lågintensivt pulserande ultraljud aktiverar Exogen en biologisk läkningsreaktion på molekylär nivå. För att förstå hur Exogen påverkar frakturläkningen ska vi ta en titt på kroppens naturliga benläkningsprocess. När det uppstår en fraktur leder kroppens inflammatoriska respons till att cellen migrerar till skadan och att det bildas nya blodkärl. I den efterföljande fasen då det bildas mjuk kallus ersätts den döda och skadade vävnaden av en fibrös matris. Brosk bildas i frakturöppningen och bentillväxten påbörjar på kallus kanter. Fasen med hård kallus kännetecknas av att mjukvävnaden mineraliseras och att frakturöppningen överbryggas. Nu är frakturen läkt. Till slut ersätts svagare trabekulärt ben med starkare kortikalt ben genom benombildningen i den läkta frakturen. Även om denna naturliga reparationsprocess i regel lyckas kan benläkningen fördröjas eller utebli helt och hållet. Och det är där Exogen kommer in. Kliniska nivå 1-studier visade att Exogen påskyndade läkningen av färska frakturer med 38% och visade sig läka 86% av uteblivna frakturläkningar efter endast 20 minuters behandling om dagen. För att kunna uppnå denna aktiva läkningsreaktion passerar Exogen-utrustningens lågintensivt pulserande ultraljudsvågor genom huden och mjukvävnaden tills det når frakturen. När Exogen-signalen når cellerna börjar ytmolekyler som kallas integriner att anhopas, vilket triggar igång organiseringen av cellskelettet. Detta aktiverar flera signalvägar som styr olika processer vilka är nödvändiga för att ben ska repareras, såsom bildandet av nya blodkärl, stamcellsdifferentiering till kondrocyter och osteoblaster samt mineralisering. Låt oss titta på hur Exogen arbetar på molekylär nivå. Exogen ökar frisläppningen av COX-2 vid frakturområdet. COX-2 producerar PGE-2 som stimulerar flera steg i frakturreparationsprocessen. Exogen ultraljud ökar också nivån av tillväxtfaktorer, som till exempel VEGF, som främjar bildandet av nya blodkärl. Dessa faktorer startar cellens reparationsaktivitet och rekryterar nya celler för läkningsprocessen. Genom att öka nivåerna av benmorfogenetiska proteiner och andra särskilda tillväxtfaktorer. Exogensignalen stimulerar bildandet av kondrocyter och osteoblaster, samt hjälper till att påskynda bildandet av ben. Genom att förbättra frisläppningen av flera faktorer på molekylär nivå påskyndar Exogen läkningen av färska frakturer och får uteblivna frakturläkningar att läka, vilket gör att patienten kan återgå till sina vanliga aktiviteter snabbare.